Det här är min krossutrustning. Här är allting jag brukar ha när jag kör cross nästan. Det andra är bakom kameran. Men detta är vad det jag brukar ha. Detta är nackskyddet. Man sätter fast det hårt. Eller man borde ha det hårt. Sen har jag skyddsvästar med nackskydd. Eller antinackskydd med armbågsskydd. Ryggskydd och skydd nerbälte. Här har stövlarna. Inuti har jag knäskydd. Och så har jag byxor. Och sen handsmycke just där. Man känner sig ganska stor så när man har på det. För det är väldigt mycket grejer att ha på. Så kör man bara så här. Ja, när man ska köra gör man bara så här. Man knäppar det ordentligt. Sätter över en knäpper så. Sådär. Man kör sig nästan som Tarzan. Sen så måste jag programmera. Nu är det dags att köra. Jag har inte handskarna med men för de har jag bakom kameran också. Jag sparkar körsklassen. Det är det här jag brukar annars utom nästan ska jag säga det här jag brukar ta på när det är dags att köra. Stör bara på hjälmen. Så knäpper man bara lite och sökring. Det är som ett snöre fast det sitter ganska hårt. Snöra. Knäppa hårt. Och så fast den. Sen precis smältvinst. Jag ska slå över dem. Ska bara spänna in dem lite.